Hej, det var faktiskt Jonas från Kilskorpen. Marcus, får gratulera. Supertack Jonas. Vilka har ni slagit alldeles nyss efter en fantastisk vändning? 0-2 mot Gränne. Gränne, ja. 4-3. Ja, det är riktigt, riktigt bra laginsats. De hade oss ju tagit där som du säger med 2-0. Men vi sa det i periodpaus att vi ska se till att vinna andra. Och det kan man ju säga att vi gjorde. Vi kom i kapp och vann detta. Ja, bara bak i mål. Spikar nästan igen. Det var ett par riktigt bra räddningar. Ja, nu blir det väl så att Jolly får stå och coacha den efter att bara åka mål tror jag nu. För ja. Ek var också grym för Granne visserligen. Så ja. Att... ja, ja, det var helt jämn match. Så att, förra gången så drog de längsta strået och nu fick vi göra det. Så. Ja, Lundberg avgör här med ett 30-meters mål dock. Ja, han hade sagt det på nätet att han skulle göra något extra idag. Och ja, det kanske var det där lilla extra där. Hörrni, Lundberg avgjorde åt Svedell. Tack.